Sedan gick Jesus med dem till ett ställe som heter Getsemane, och han sa till dem: "Sitt kvar här medan jag går dit bort och ber." Han tog med sig Petrus och Zebedaios båda söner. Sorg och ängslan kom över honom, och han sa till dem: "Min själ är bedrövad ända till döds. Stanna här och vaka med mig." Han gick lite längre bort, kastade sig till marken och bad: "Fader, låt denna bägare gå förbi mig om det är möjligt, men inte som jag vill, utan som du vill." Han gick tillbaka till lärjungarna och fann att de sov, och han sa till Petrus: "Ni orkade alltså inte hålla er vakna en enda timme med mig. Vaka och be att ni inte utsätts för prövning. Anden vill, men kroppen är svag." Sedan gick han bort och bad för andra gången: "Fader, om denna bägare inte kan gå förbi mig utan jag måste tömma den, så låt din vilja ske." När han kom tillbaka fann han återigen att de sov. De orkade inte hålla ögonen öppna. Han lämnade dem och gick bort och bad för tredje gången med samma ord. Sedan kom han tillbaka till lärjungarna och sa till dem: "Ja, ni sover och vilar er, men nu är stunden här då människosonen ska överlämnas i syndarnas händer. Stig upp, låt oss gå. Här kommer han som ska förråda mig." Medan han ännu talade kom Judas, en av de 12, och med honom en stor folkhop med svärd och påkar, utsänd av översteprästerna och folkets äldste. Förrädaren hade kommit överens med dem om ett tecken: "Den som jag kysser är det, grip honom." Han gick rakt fram till Jesus, hälsade honom med att säga "Rabbi" och kysste honom. Jesus sa till honom: "Min vän, nu har du gjort ditt." Då gick de fram och grep Jesus och höll fast honom. En av dem som var med Jesus lyfte handen och drog sitt svärd. Och han slog till mot översteprästens tjänare och högg av honom örat. Då sa Jesus till honom: "Stick tillbaka ditt svärd." Alla som griper till svärd ska dödas med svärd. Tror du inte att om jag bad min fader skulle han genast skicka mer än 12 legioner änglar till min hjälp? Men hur skulle då skrifterna kunna uppfyllas som säger att detta måste hända? Vid samma tillfälle sa Jesus till folkhopen: "Som mot en rövare har ni gått ut med svärd och påkar för att fängsla mig. Var dag satt jag i templet och undervisade utan att ni grep mig. Men allt detta har skett för att profeternas skrifter ska uppfyllas." Då övergav alla lärjungarna honom och flydde. De som hade gripit Jesus förde honom till översteprästen Kajafas, där de skriftlärda och de äldste hade samlats. Petrus följde efter på avstånd, ända till översteprästens palats. Där gick han in på gården och satte sig bland tjänarna för att se hur det skulle sluta. Översteprästerna och hela rådet sökte få fram något falskt vittnesmål mot Jesus så att de kunde döma honom till döden. Men de lyckades inte, trots att det uppträdde många falska vittnen. Till sist trädde det fram 2 som påstod att han hade sagt: "Jag kan riva ner Guds tempel och bygga upp det igen inom 3 dagar. Då reste sig översteprästen och frågade: "Har du inget att svara på deras beskyllningar?" Men Jesus teg, och översteprästen sa: "Jag besvär dig vid den levande Gudens namn att säga oss om du är Messias, Guds son." Jesus svarade: "Du har själv sagt det, men jag säger er, efter detta ska ni få se människosonen sitta på maktens högra sida och komma på himlens moln."
Då slet överste prästen sönder sina kläder och sa: "Han har hädat. Vad ska vi nu med vittnen till? Ni har själva hört hädelsen. Vad säger ni?" De svarade: "Han förtjänar döden." Då spottade de honom i ansiktet och slog honom. Och några gav honom örfilar och sa: "Visa att du är en profet, Messias. Vem var det som slog dig?" Petrus satt ute på gården. En tjänsteflicka kom fram till honom och sa: "Du var också tillsammans med Jesus från Galileen." Men han förnekade det inför alla och sa: "Jag förstår inte vad du talar om." Han gick ut i porten, och där var det en annan kvinna som såg honom. Och hon sa till dem runt omkring: "Han där var tillsammans med Jesus från Nasaret." Han förnekade det på nytt och svor på det: "Jag känner inte den mannen." Strax efteråt kom de som stod där fram till Petrus och sa: "Visst är du också en av dem. Det hörs på talet." Då svor han och bedyrade: "Jag känner inte den mannen." I samma ögonblick golen tupp. Då kom Petrus ihåg vad Jesus hade sagt: "Innan tuppen gal ska du ha förnekat mig 3 gånger. Och han gick ut och grät bittert. Ha ha ha!